Hejsan och välkommen till Bubbel och vin. Välkomna. Idag är vi i Åre. Jajamensan. 17 grader kallt. Ja, om du vrider upp så ser man Åreskutan där uppe i hörnet. Där har vi den. Där har vi den. Jajamän. Och bakom oss har vi... Nej, framför oss. Åresjön. Ja, nu blir det bakom oss. Över Åresjön. Ja. Men vi ska gå ditåt. Så vi kommer att vända kameran och så ska ni få vara med där nere vid sjön alldeles strax. Och då ska vi prova... Glögg! Glögg. Välkommen tillbaka till Bubbel och vin. Idag så tänkte vi prova glögg. Vi sitter nere på Åre strand. Vid Åresjön. Vid Åresjön. Ja. Och det är typ 17 grader kallt ute. Allting är vitt. Ja. Det är inte mycket snö, men det är bara vitt frost. Det snöar konstsnö från snökanonerna uppe på Åreskutan. Så allting är en härlig dimma. Men ut i glöggen. Ja, till glöggen. Och vi tänkte prova en... lite specialare. Ska jag gå närmare och visa den? Ja. Så här ser den ut. Åre rödvinsglögg. Ding, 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 ding. Åre rödvinsglögg, precis. Och vad är det gjort av då? Spanskt vin. Ja, vad var det? Grenache. Grenache och vad sa jag? Syrah. Syrah. Grenache och syrah. Mm. Ja. Och så är det de här klassiska kryddorna, pomerans. Kanel. Kryddnejlika. Och lite annat också. Ja. Vi har tjuvdoftat på den. Vi har tjuvdoftat på den och den skvallrar om en väldigt, väldigt, väldigt klassisk glögg. Ja. Vilket vi hoppas ska vara. Och det är lite snusnönt, flyger till och med in i muggen här. Precis. Nu ska vi se om vi har pilen så lite mer tok där. Så, i våra röda glöggkåsor här. Ja, det doftar fantastiskt. Jajamän. Ja. Och den här har vi köpt här i Åre. Den fanns inte i Härnösand, men den går ju självklart att beställa. Ja, kostar ju 69 kronor eller något sånt. Jättebra pris. Ja, så alltså, ställ den här. Man kan ju bli lite orolig när den är i tetra, men jag har väldigt goda förhoppningar. Ja, det stod att det var enligt traditionella kryddningar och sånt där. Precis, en traditionell glögg helt enkelt. Men sen, det kräver ju också lite mandlar. Ja. Kan du stoppa lite mandlar här? Ja. Jag kan göra det. Ja. Så. Så. Och så tar vi lite russin. Mandlar. Och så har vi lite öjden. Och så tar vi lite russin. Russin i paket. Japp. Kommer det dig? Du blir väldigt smuka. Tackar. Så. Det är ju andra advent ändå, så att det är fullt lagligt. Till det ska vi kanske hänga på en sån här. Ja, det var bara lite, det törs jag inte. Lite pyssel. Mm. Ja. Vad ser vi om det här? Vi testar. Oh, det luktar glögg. Det luktar glögg. Det luktar verkligen glögg. Ja. Vi smakar. Det smakar glögg. Det här var jättegod glögg. Traditionell glögg. Ja, inga tester med massa konstigheter utan en riktigt, riktigt bra glögg. Riktigt bra julglögg, ja. Mjuk och len i munnen. Ja. Ja, vad var det här? Hur många procent? 10? Typ 10. Ja, på 69 kronor. Ja, jag tror att det var det. Den här får 5 tomtar av 5. Ja, men precis. Ja. Är det kanske julskumstomtarna på? Ja, precis. Tomteskum. Julenisse. Julenisse. Ja. Nej, men det tycker jag. Ja, och som sagt, den kanske inte finns att köpa på alla systembolag, men den går ju... Går att beställa. Den går absolut att beställa. Ja. Och det tycker jag verkligen att ni ska göra. Det är ju trots allt några veckor kvar till jul. Ja. Ja, så att har ni inte testat den förut så gör det inför den här julen. Ja. Och kanske på... julafton till och med. Vi kanske måste köpa något och ta med oss hem. Det ska vi absolut göra. Vi har ju bara en. Ja. Visst, det fanns några. Det fanns några kvar nu. Ja, det fanns några stycken. Ja, vad fint. Men med det så önskar vi en härlig andra advent. Det ska vi ha här uppe i Åre. Och vi tänker inte sitta så jättelänge för det var ganska kyligt. Ja, det är kyligt. Ja. Åre sjön där bakom. Ja. Mm. Men, med skål, då ser man tjingeling och god jul. Nej, skål tror jag. Nu är det jul igen. Nu är det jul igen. Nu är det jul igen snart. Skål! Du måste plinga. Bing!